Detta är en klockfågel. Den spelar med sin uppblåsta strutse. Ditt lövgrön lever i träd och buske. Den kan kamouflera sig. Rådjur parar sig och det kommer ägg som sedan blir till rådjur. Man tror att det finns cirka 23 000 olika rådjursarter. Det finns en giftig rådjur som heter rådjurskolan. Detta är grodor.